Om du har ett vanligt B-körkort har du rätt att koppla en lätt släpvagn till din bil. Oavsett vilken bil du har får du dra ett släp med totalvikt upp till 750 kilo. Totalvikten är vagnens tjänstevikt plus maxlasten. Du kan få koppla tyngre släp till din bil om släpets totalvikt inte är högre än bilens tjänstevikt och att bilens och släpens totalvikter tillsammans inte är högre än 3,5 ton, 3500 kilo. Är du osäker på vad din vagn väger kan du se efter på släpvagnens registreringsbevis där det står vilken tjänstevikt och totalvikt släpvagnen har och hur mycket du får lasta på den. Du kan också se efter i bilens registreringsbevis vilken tjänstevikt bilen har. Har du dubbdäck på bilen måste också släpvagnen ha dubbdäck om det råder halt väglag eller risk för att det kan bli det. Har bilen odubbade däck får du ändå dra ett släp med dubbade däck. Husvagn och släpvagn ska bak till ha samma belysningsutrustning som bilen, men de båda röda reflexerna ska vara triangelformade. Släpet ska också ha orangegula sidomarkeringslyktor och orangegula sidoreflexer. Fram till ska släpvagnen ha 2 vita reflexer. Är släpet bredare än 160 cm ska det dessutom ha 2 vita lyktor. De flesta släpvagnar har påskjutsbromsar som bromsar släpet när det trycker på dragbilen bakifrån. Ett släp med påskjutsbroms måste också ha en katastrofbroms. Den ansluts till bilen med en vajer som fästs i en särskild ögla intill dragkroken. För att du ska kunna köra tryggt och stabilt är det viktigt att draganordningen har rätt kultryck. När kultrycket är för högt pressas bakdelen på din bil ner och framänden höjs. Det innebär att strålkastarna kommer att peka uppåt och bilens halvljus kan komma att blända mötande förare. Vid lågt kultryck lyfts bilens bakände upp vilket försämrar köregenskaperna och ger släpvagnen ett instabilt, slingrigt uppträdande. Strålkastarna kommer att peka nedåt och förkorta din siktsträcka. När du kör bil med bromsad släpvagn är högsta tillåtna hastighet 80 km/h också på motorvägar och motortrafikleder. Saknar din släpvagn bromsar är högsta tillåtna hastighet 40 km/h. När du färdas i trafiken med släpvagn kör du alltså ofta långsammare än de flesta övriga trafikanter. Tänk därför på att hålla noggrann uppmärksamhet i backspeglarna så att du kan underlätta omkörningar. Om din släpvagn är så stor att den skymmer sikten bakåt, till exempel en husvagn, måste du sätta extra backspeglar på din bil. Dessa ska tas bort när släpvagnen kopplas ifrån. När du kör med släpvagn i nedförsbacke, särskilt i halt väglag och måste bromsa, är risken stor att släpet trycker bilens bakände åt sidan och hela ekipaget viker sig som en fällkniv. Anpassa därför hastigheten tidigt så att du kan bromsa in lugnt och försiktigt i god tid innan faran uppstår. Ibland måste man boxera en annan bil. När du boxerar en bil måste du ta det extra försiktigt om den bil du boxerar inte kan ha motorn igång. Då är både styrservo och bromsservo ur funktion, vilket innebär att bilen både är svår att styra och har nedsatt bromsförmåga. Du får aldrig boxera en bil i högre hastighet än 30 km/h. Om boxerlinan är längre än 2 meter måste den vara tydligt utmärkt. Du får boxera på motorväg eller motortrafikled, men bara fram till närmaste avfart.